presenteras av Bingolotto, Billys och Nationalencyklopedin. Hej och välkomna till Lingo, programmet där det handlar om att finna det ord på fem bokstäver som just vi har tänkt oss. I det blå laget idag, Josabeth Örn, 28, informatör, rastlös och älskar undulater. Och hennes lillebror Kim Örn som pluggar på Handels, fotbollsfanatiker och tror sig veta allt om sporten, och så brukar blåvita fantaster säga. I det gröna laget Anita Karlmark, 58, för detta butiksanställd, pensionär nu men med oerhört gott humör. Och hennes kompis Gun Bjarneborg, 62, omtänksam butiksanställd som är allt för snäll enligt Anita. Mycket välkomna hit allihopa. Det är naturligtvis så att vi människor lärde oss att snacka, prata alltså, innan vi lärde oss att skriva. Att använda språket som ett sätt att kommunicera, alltså att snacka med varandra, det började vi med för, ja, det lärde tvistar. En del säger 40 000 år sedan, andra säger 200 000 år sedan. För bara 5 000 år sedan ungefär lärde sig människan att skriva ner det språk vi använde för att kommunicera med varandra. Josabeth, kommer du ihåg vilket det första ordet var som du lärde dig skriva? Vad kan det ha varit? Nej, jag har ingen aning faktiskt. Nej, det glömmer man då. Har de berättat för dig då, Kim? Det kanske Josabeth kommer ihåg. Vilket det första ordet var du sa? Förmodligen var det mamma eller pappa. Förmodligen. Eller kanske blåvitt. Eller blåvitt, ja just det. Anita? Jag vet vilket ord jag först läste i alla fall. Får jag höra? R-A-D-I-O-N. Radion? Läste jag på ett tvättmedelspaket och chockade min mamma. Okej. Okay. Gun, kommer du ihåg ditt första ord på något sätt? Nej, här är det värre. Där är jag det värre. Är inte född till att vara med här. Nej. Men du är här och du är mycket välkommen. Tack. Och det är ni allihopa. Och spelet är relativt enkelt till sin struktur. Vi gissar på ett ord om fem bokstäver. Vi ger dem den första bokstaven. Och det gäller att få rätt ord såklart. Då får man pengar. Dessutom nummer att fylla sin lingobricka med. Här presenterar vi nu det blåa lagets lingobricka. Vi ser ojämna nummer. Vi täcker över 8 för att det ska vara möjligt att få en hel lingorad. Får man en lingorad så får man ännu mer pengar. 500 stycken nämligen. Här kommer damernas lingobricka. Följaktligen då jämna siffror. Okej, känner ni er redo i blått och grönt lag? Jag är redo. Då kör vi. Och det är blått lag som börjar. Josabeth, din bokstav är G. Grogg. G-R-O-G-G. Galge. G-A-L-G-E. Gruva. G-R-U-V-A. Genom. G-E-N-O-M. Grind. G-R-I-N-D. Lysande, Josabeth! Jag förstår inte hur du fick till det där. Du kom att tänka på grind utifrån vad du hade. Men det gjorde du mycket bra. 250 kronor. Tackar. Och två nummer. Två bollar i form, eller två nummer i form av bollar. 65. 65 täcker vi över. Ute till höger där. Och nummer 9. Och nummer 9. Var är den någonstans? Längst ner till vänster. Båda lagen ska nu få chans, och ni där hemma, att gissa på ett långt ord. 10 bokstäver. Vi ger er den första och den sjätte. Ingen gissning, då ligger det kvar och vilar. Vi kommer tillbaka till det om ett litet slag. Ett nytt kort ord, och det framgångsrika blåa laget fortsätter. Mjölk, M-J-Ö-L-K. Minut, M-I-N-U-T. Mygla, M-Y-G-L-A. Musik, M-U-S-I-K. Och Josabeth var där igen med rätt gissning. Kanon, 250 kronor igen, ytterligare två nummer.
se, 45. 45, då har vi där uppe. Mm. Och en röd. Och en röd, ja, vilket ju betyder att bollen så att säga går över till det gröna laget när vi ska ha ett nytt kort ord. Men först det långa igen, och nu ger vi er en bokstav till för att öka chanserna att sätta rätt. Den fjärde. Kim vill gissa. Fritidshus. Fritidshus, ska vi se. Lät som en perfekt grej, men det tyckte inte vi faktiskt. För vi tänkte oss någonting annat. Det gröna laget, tjejer, ni får nu chans på den här långa ordet också. Jag säger fritidshem då. Du säger fritidshem? Okej. Okay. Det var ingen bra grej det heller. Vi ska se om ni har bättre flyt nu när vi tar ett nytt kort ord. Det är damerna och det är Anita. Din bokstav är K. Kalas. K-A-L-A-S. Komik. K-O-M-I-K. Kerub. K-E-R-U-B. Oj. Vad händer det? Kunde. K-U-N-D-E. Ja, det var synd. Det var synd. Det betyder att turen går över till det blåa laget som får en chans här och ytterligare en bokstav dessutom på rätt plats. Kugge, K-U-G-G-E. Kudde, K-U-D-D-E. Ja, och jag är inte förvånad. Är det någon som har satt grejerna här idag så är det Josabeth, tjejen i bild just nu. Nu tar hon ett nummer till. Ska vi se vad vi vill ha av dig du? 37 och 49 till exempel, där nere. Eller 53. Eller 53, var den bra? Tja. 41 då. 41 då. Ja, men den ligger bra där, så nu är det fint med 49 till nästa gång. Ja, det blir något. Då går vi på det långa ordet igen, ger er ytterligare en bokstav. Tänk så det knakar. Och det har tryckt här redan i det blåa och vill gissa igen, Josabeth. Förtidslån. Förtidslån. Det gillar vi inte heller. Vad är det? Det vet jag. Nej, nej, men du tänkte att det kan vara något... Jag har 10 bokstäver. Ja, det var 10 bokstäver. Nytt kort ord, det är ungdomarna. Får inte vi vara med? Jo, det är klart att ni får vara med. Ja, det är bra. Håll ordning på mig, hörde du. En gissning. Fritidsbåt. Fritidsbåt. Oh! Där ser du, Anita. Det lönar sig att hålla ordning på varan. Ja, visst. Nytt kort ord. Kim i blåa laget. Den första bokstaven är C. Chans. C-H-A-N-S. Cider. C-I-D-E-R. Citat. C-I-T-A-T. Cykel. C-I-K-E-L. Clown, C-L-O-W-N. Yes, Kim! Det var det gött! Och få in ett rätt du också. 250 kronor och 2 bollar. Och vad ville vi ha? 49? 29. 29 där uppe, ja, okej. Okay. 17. Och 17, vad har vi det? Det har vi där. Du fyller på, det kan då bli ett lingo så småningom om ni knäcker mer ord nu. Det är ett nytt långt ord. Två bokstäver givna, den första och den sjätte. Nej, ingen gissning. Då kommer vi tillbaka till det om en stund. Nu nytt kort ord och det är fortfarande blått lag som har initiativet. Josabeth, bokstaven är E. Ärlig. E-R-L-I-G. Ängel. E-N-G-E-L. Ja, det är flyt nu för Josabeth och Kim. Ytterligare 250 kronor och 2 nummer. Nu kan vi väl ta någonting så det blir något kul. Nummer 1. Nummer 1. Och 49. Jag ska se, 49 där nere och då blir det en lingorad. Ytterligare 500 kronor till Josabeth och Kim. Dessutom nu en ny spelbricka som ni ser här att spela vidare på. Nu... En chansning på det långa ordet igen med ytterligare en bokstav. Båda lagen har chans. Vi ger er också H.
Gissning från Gunn i det gröna. Trehjuling. Trehjuling, ska vi se om det kan vara någonting. Habba dabba du! 500 spänn till damerna som går upp till 1000 och håller jämna steg med det blå. Och damerna fortsätter med ett nytt kort ord. Första bokstav i S. Spela, S-P-E-L-A. Svart, S-V-A-R-T. Skare, S-K-A-R-E. Slott, S-L-O-T-T. Sårad, S-O-R-A-D. Det var eran femte chans på ordet där. Ni är och nafsar på ett antal bokstäver men har inte riktigt fått dem på rätt plats. Nu ska vi se hur det går för de blåa när de får ge sig på det här ordet. Och dessutom så placerar vi in en av bokstäverna på rätt plats. Så att ni nu har två. Satir, S-A-T-I-R. Ja, det var ju onekligen nära. Det är bara en bokstav ifrån. Ja. Eller hur? Titta här nu på det rätta svaret. Safir, ja. Vacker sten hade det kunnat bli av det, men det blir det ingenting. Men nu blir det ett långt ord. Ett nytt sådant. Ingen gissning. Då kommer vi tillbaka till det. Ger det den tredje om en liten stund. Nu ett nytt kort ord. Och det är Josabeth och Kim som kör. Kim, din bokstav är T. Tävla. T-E-V-L-A. Tjura. T-J-U-R-A. Tunga. T-U-N-G-A. Tröja. T-R-Ö-J-A. Tajta, T-A-J-T-A. Jag fick inte ens vara med i ordet. Nej. I ordlistan. Nu har ni haft otur tycker jag. Bra gissningar och ändå lite oflyt här. Turen går över till damerna. Det är femte försöket, en ytterligare en bokstav. Tejpa, T-E-J-P-A. Grattis, 250 kronor som vi lägger till vad ni hade innan. Nu får ni ta bollar. Jag vill se vad ni behöver trycka till där då. 10. 10, den är rätt bra den. Nummer 6. Precis, den var väldigt bra 10, speciellt som den följdes av en 6. Då är det nummer 2 vi vill se när ni drar nästa gång. Nu, dags för reklam. Välkomna tillbaka 1750 till Josabeth och Kim och 1250 till Anita och Gunn som går vidare med ett kort ord. Bokstaven är Å. Anita. Årlig. O-R-L-I-G. Årtag. O-R-T-A-G. Årtal, O-R-T-A-L. Ja, det är vrålsnyggt spelat hörni. Mycket bra, ni går upp till 1500. Tar två bollar, hoppas jag att ni vill. Ja, gärna. Vad var det vi kom fram till att ni nu skulle ta nummer 2 till exempel? Ja, nej, men så tar du en röd. Ja. Sickert sätt. Men i alla fall, det långa ordet ska vi nu ta en chans på med ytterligare en bokstav. Gissning från Anita. Sportarena. Mycket bra gissning tycker jag. Det var ett riktigt ord som hade 10 bokstäver. Det är inte alltid så lätt när man står här nämligen och kommer på grejerna. Josabeth och Kim, vill ni ge en chans på det här långa ordet? Vi kan pröva. Ja. Sportaffär. Sportaffär, var lika bra gissning det fast fel. Ett nytt kort ord hos Josabeth och Kim.
Josabeth, bokstaven är B. Bäver. B-E-V-E-R. Blöja. B-L-Ö-J-A. Banan. B-A-N-A-N. Bidra. B-I-D-R-A. Bastu. B-A-S-T-U. Så känner vi igen dig, Josabeth, att på sista raden klämma dit med ett ord som inte alls hade någon koppling till ordet innan och ändå sätta en 250 krona och två bollar. 67. 67 längst ner i hörnet. Och 31. 31 uppe i mitten. Säkert bra. Ja. Det är långa ordet med en ny bokstav. Kan bli möjligt nu. Nu ska vi se. Ja, visst, det var precis på håret där, men det räcker ju ibland. Anita, en gissning. Smörpapper. Och var fick du det ifrån, om jag får lov att fråga? Helt korrekt. 500 kronor till damerna igen som tar sitt tredje långa ord, tror jag. Nytt kort ord och här borta hos det blå gänget. Kim, bokstaven I. Intyg. I-N-T-Y-G. Idyll. I-D-Y-L-L. Ivrig. I-V-R-I-G. Kim sätter det och det blåa laget går upp i ledning igen. Det var ju lika där plötsligt. 2000 lika nu. 2250 till det blåa som tar en 43a i mitten. 11. Och en 11 längst ut till vänster. 35 ska ni sikta på nästa gång ni får möjlighet till det och ett nytt långt ord. Två bokstäver ger er. Vad kan detta vara? Gissning igen från långordsmästarinnan där borta, Anita. Vinkelslip. Ja, varför inte? Jo, för att det var inte det ord vi hade tänkt oss. Men det var en kiggig gissning. Vad säger ni här borta, Josabeth Kim? Har du någon? Vapenlager. Vapenlager. Inte det heller. Går vi vidare med nytt kort ord. Josabeth Kim. Bokstaven E, Josabeth. Ensam. E-N-S-A-M. Enkät. E-N-K-E-T. Enväg. Envis. E-N-V-I-S. Enrum, E-N-R-U-M. Enbär, E-N-B-E-R. Och skrattar åt Josabeth. Enrum. Ja, det är väl värt att skratta åt ytterligare 250 kronor. Ni är uppe i 2,5 nu, tar två bollar. Vad ville vi ha? 35, sa vi, va? 59 alldeles bredvid. 59 alldeles bredvid, ja. Och så sa vi 35. Frågetecken är en jokerboll. Man väljer vilket nummer och ni väljer. 35. 35 och får en lingorad, får 500 kronor och går upp till 3000 kronor mot 2000 för det gröna laget. Det långa ordet ger ytterligare en bokstav nu och en ny chans för oss alla. Ja, det var snabbt på knappen från Gun, tror jag. Våffeljärn. Våffeljärn. Jajamän, och för fjärde gången tror jag tar ni det långa ordet. 500 spänn upp till 2500. Det är ju härligt att se. Ni har nu dessutom turen på det korta ordet. Begynnelsebokstaven är F. Figur. F-I-G-U-R. Fågel. F-O-G-E-L. Flyga. F-L-Y-G-A. Fluga. F-L-U-G-A. Jajamän, damerna fixar det. Går upp och nafsar det blåa laget i hälarna, om man säger så. 2750. Ta två bollar. Två nummer. Vad vill vi se? En tvåa, va? 18. Vad ligger den? Den ligger där. 54. 54. Vad har vi där?
Okej, det blev ingen lingo den här gången. Och då blir det också så att damerna får nöja sig med detta. De nu har kämpat sig till 2750 hår. Fint lämnar de över finalplatsen till Josabeth och Kim som vi alldeles strax går till final med. Men tjejer, ni är äldre tjejer där borta. Svenska Akademiens ordlista, ni får en sån var av mig. Tack. Som tack för att ni var här. Mycket bra spelat. Tack ska ni ha. Nu, final. Dags för final alltså med Josabeth och Kim. 3000 kronor har de kämpat till sig hittills. Det är så att fixar ni den här uppgiften nu så glömmer vi de tre och ger er 20. Det låter som en bra grej, va? Jag ser här att ni är båda hejplöst förtjusta i Spanien av någon anledning. Vad kommer det sig, Josabeth? Jag vet inte. Vi bodde i Sydamerika med familjen när vi var små, så det kanske är därifrån spanska språket. Det är ett härligt land. Ja, det är varmt och gott och så. Kim, skulle du vilja spela lingo på spanska? Det hade väl kanske inte gått lika bra, men skulle du kunna prova? Vilket är det första ordet du tänker på fem bokstäver på spanska? På fem bokstäver? Oj, det kan jag nog inte säga i tv. Alltså, det var något fult då. Ja. Nej, ja. Och det finns i alla fall inte i Svenska Akademin, så vi hade inte godkänt det här. Känner ni er redo för att liksom, chansa på de här 20 000? Ja, visst. Ja. Sju ord. Tiden är 3 minuter och ni ska sätta då sju ord korrekt. Vi ger er 2 bokstäver den här gången och ni gissar hur ni vill. Alltså behöver inte vänta på varandras tur eller så. Då börjar vi! Artär. A-R-T-E-R. Akryl. A-K-R-Y-L. Affär. A-F-F-E-R. Och det är jätterätt och det är bara 6 ord kvar. 2:38. Kom igen. Piano. P-I-A-N-O. Och Josabeth drar hem en smash. Ni är nere i 5 ord kvar bara. 2:30 nästan. Tromb. T-R-O-M-B. Timme. T-I-M-M-E. Och vad fick du det ifrån? En smash till. 4 ord kvar bara. Över 2 minuter. Melon. M-E-L-O-N. Media. M-E-D-I-A. Morot. M-O-R-O-T. Ja visst, Kim. Det är korrekt. Morot. 3 ord kvar. Över 1,5 minut. Fläsk. F-L-E-S-K. Fabel. F-A-B-E-L. Figur. F-I-G-U-R. Fiber. F. Feber. F-E-B-E-R. Korrekt med feber. 2 ord kvar att lösa på 1:15. Vi vill se er vinna. Kasta. K-A-S-T-A. Knyta. K-N-Y-T-A. Krita. K-R-I-T-A. Bra, Kim. Kleta. K-L-E-T-A. Kuska. K-U-S-K. Okej, vi visar er det rätta ordet där som vi hade tänkt oss och går vidare till nästa. Vi glömmer det. Ni har 2 ord kvar. Ni har 1,5 minut på er. Börja på B. Bidra. B-I-D-R-A. Bräda. B-R-E-D-A. Bräda är rätt. 1 ord kvar. 13 sekunder. Rodel. R-O-D-E-L. Ravin. R-A-V-I-N. Regel. R-E-G-E-L. Där gick tiden ut och du sa regel. Och tänk om det nu är regel. Och det sa du precis när tiden. Tänk om det är regel som är det rätta ordet. Just det, är det. Du tror inte det? Nej. Vi ska titta på vad det är. Raket var det. Det var ni i alla fall inte på det. Men hörni, vilken uppvisning. Riktigt bra, riktigt spännande. Men nu får ni
Och jag var mycket glad över att ni vann de 3000. Ni kämpade till er i grundspelet. Stort grattis. Tackar. Tack. Hej då. Lingo presenterades av Nationalencyklopedin, Billys och Bingolotto.